Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Ett faktiskt ganska blött avsnitt som man kanske inte kan se idag, men eller här och nu. Men av lite olika anledningar fick jag dela upp det här. Jag fick till exempel lite besök av andra människor på det förra stället jag var, och därför kunde jag inte riktigt filma som jag ville. Så det kanske blir lite splittrat, men i alla fall. Idag ska vi kolla på en till riktig klassiker. En amerikansk klassiker. Ofta benämnt som världens mest kopierade fällkniv. Och vi pratar naturligtvis om Bucks 110 Folding Hunter. Det här är ju en ganska bastant kniv. Framförallt är den ju väldigt bred över handtaget och ger ganska schysst grepp, men känns väl inte sådär jättemodern. Även i en pinnad konstruktion, så det går inte att dra åt eller öppna någonting. Kniven har backlock. Eller lockback. Den sitter ju verkligen långt bak. Ett klassiskt clip point blad. Ger det här lite bow i stuket. Träinlägg och mässingsbolster. Stålet 420 HC, amerikansk 420 HC. Det är väl inget stålfantaster jublar över, men Buck är ju erkänt duktiga på att få till sin heat treatment på sina 420 HC, så att den här brukar folk tycka är ganska okej i alla fall. En hollow grind får vi kalla det här. Nailnick för att öppna, inget modernt. Bladet har en riktigt skarp falskegg, så det går utmärkt att skrapa med den.
Back 110 är ju som sagt en rejäl kniv och riktigt bekväm, och man behöver inte vara rädd för att ta i med den. Funkar fint att tälja med. Kniven är smått fenomenal att använda till mat faktiskt. Det skär riktigt bra. Kniven saknar ju bältesklipp och bärs således med fördel i den medföljande skinnfodralet eller skinnslidan på bältet. Det känns ju lite gammaldags och är väl kanske inte något jag föredrar med fällknivar, men så är det. Den är ju ganska tung också, så att ha den löst i fickan är ingen jättehöjdare, men trevlig läderslida eller läderfodral i alla fall. Riktigt snyggt med backloggan på. Om vi ska titta på lite fördelar och nackdelar med Back 110, så till att börja med kan man väl säga att som kniv betraktat så är den ju väldigt trevlig och bra. Knivegenskaperna är ju riktigt fina på den gällande skärandet, om man säger så. Speciellt till mat där den fungerar ypperligt med sin hollow grind. Inga problem, ungefär som skära med en förskärare kanske. Typ. Men fungerar ju även bra till trä. Kanske inte supervass på feathersticks, men annat täljande riktigt funkar riktigt trevligt och funkar riktigt bra. Annars är den ju också en väldigt robust kniv. Tack vare sin storlek och tyngd. Och naturligtvis sin lockback-lösning som väl av de traditionella, eller mer traditionella, låsningarna av fällkniv är ett av de mer stabila. Det har kommit lite nya Cold Steel triadlås och sånt, men annars är ju traditionellt backlock kanske det starkaste låset. Det vill inte säga jag skulle batonga med den i alla fall. Den klarar säkert lite batong, men jag skulle inte göra det. Så är det. Den har ju även en slipad, inte, den är inte vass, men den är ganska vass. Den är nära på slipad false edge får man säga här då, eftersom den inte är riktig, men den är nästan så att man skär sig på den, och vilket gör att den går att skrapa med. Bör gå och köra eldstål på rätt bra också. Jag vill inte göra det med den här, men annars skulle jag nog, jag tror inte det är några problem om man vill. Annars övriga ryggen här är ju inte så att man kan skrapa eller dra eldstål direkt på den. Men robust och en riktigt bra kniv. Sen lite mer subjektivt är det ju kul med en sån här klassisk kniv tycker jag, även om den inte är den mest praktiska. Om vi ska titta på det negativa, eller lite negativa i alla fall, så är det ju framförallt vikten. Den är ju riktigt tung och lite småklumpig så här.
klumpig, bred, vilket ju för sig ger att den är väldigt bekväm. Vilket är också en positiv egenskap, men klumpig och tung, det är väl dess största nackdelar. Sen har vi det här med stålet, 420 HC, inget superstål som sagt, inte i närheten, men med Boss Heat Treatment, alltså Bax Heat Treatment, så har de ju riktigt bra rykte att få till det här stålet. Riktigt okej i alla fall, men visst, det är ett 420 HC. Gällande de här lite negativa egenskaperna, att den är tung och klumpig, så finns det ju numera lite andra versioner av Bax 110 också. Bland annat den här Bax Select LT, och LT står väl där för light, med skollor i något sån här plastmaterial, glasfiberförstärkt plast, det ser jag. Fortfarande en pinnad konstruktion, men betydligt lättare och betydligt tunnare över ryggen. Den har ju även ett pocketclip och bärs tämligen deep carry. Fortfarande pinnad som sagt, och fortfarande en tvåhandsstängare, men går faktiskt att öppna med en hand. Den går faktiskt till och med att flippa upp om man lyckas ibland. Med lite, man får ha ganska mycket svung i handleden. Det går i alla fall att flippa upp den, även om det knappast lyckas varje gång. Som sagt, mycket svung. Pocket clip som sagt, ganska deep carry. Så funkar väl lite som en hyfsad EDC av den äldre skolan. Lite storleksjämförelse. Först Select-modell. Eka Swede 10. Tämligen lika. Även i tjocklek. Ekan är lite tunnare. En till Eka. Eka Classic 8. Curse of Blur. Böker Kalashnikov 74. Liknande bladform, lite mindre. Och sist, som vanligt, Ontario Rat Model 1. En kul grej är ju att man sedan i alla fall 1986 kan på amerikansktillverkade backknivar se tillverkningsår på dem. Då ser man då på den här lilla symbolen under Bax 110 USA, så är det en liten symbol här som ser ut olika för olika år. Den här kan man se att den är gjord 2019. Medan Selecten är från 2020. Just de här har ju då samma symbol fast den är spegelvänd. Mellan 19 och 20. Thank you.
Ja, då får jag tacka för mig efter en liten titt på den klassiska Back 110 Folding Hunter. Och även en liten titt på Back Select 110 LT Folding Hunter. Riktigt trevlig kniv, den här är också trevlig. Det finns ju lite andra nyare modeller också som har lite finare stål. Jag tror att det finns S30V-stål bland annat. Även med en skruvad lösning här. Fortfarande lika tjock så att säga. Men en skruvad lösning och GTI eller Micarta tror jag. Även pocket clip på den tror jag, men jag är inte riktigt säker. Men det här är i alla fall originalet kan man säga. Trevliga knivar. Inte de mest praktiska, men allt behöver inte vara praktiskt jämt. Tack och hej!